Då får vi gratulera Roger Karlsson till vinsten här i Kiruna idag. Tack så jättemycket. Kan vi säga hur kändes det där? Det var jävligt skönt. Det var riktigt, riktigt skönt faktiskt. Var du orolig där när du kom så långt fram i starten där? Ja, men jag var orolig i början på dagen. Jag fick så dåliga starter tycker jag i första kvaliteten framförallt. Men sen tyckte jag starterna funkar bra och ja, gick bra. I finalen drog jag lite lucka på en gång och det kändes skönt. Jag har ju noterat det att stort sett under den här SM-serien så är nu den som enda som har dubblerat varenda gång. Ja, men så är det. Tvåbarnspappa, då får man passa på att åka när det finns möjlighet liksom. När man är på tävling, då gäller det att rejsa. Ja, men hur orkar du? Ja, men alltså, skotercross är ganska fysiskt krävande, så man får ju sköta sin sommarträning och då orkar man köra. Det är bra kvalitetsträning med rejsen också. Och vad kör man på sommaren då? Cykel, löpning, gym, klockrent. Mycket cykel förstår jag. Ja, det är väldigt mycket cykel, absolut. Vi har kört två stycken kval hit här i provstock, så kan ta det från början hur du tycker det gått. Första starten tycker jag var lite skum och det var väldigt snabb process. Liksom från när man släppte flaggan till ljuset släcktes så låg det sådär. Missade starten helt och hållet, kom iväg dåligt och blev sjua, så då var jag lite nervös. Så man ska åka 125 mil och missa starten, det känns sådär. Men sen funkar starterna bra och jag var med bra ifrån ljuset släckte. Liksom. Och det är som skillnad att åka fram och slippa snöröken. Då får man flyt också. Hur tycker du banan var annars? Bra, jag tycker de utvecklar den hela tiden. Nästa år kan de, om man ska ha någon kritik så är det den här chikanen innan utförsåkningen. Liksom. Den kan man göra lite mer öppen. För det blir för tråkligt, det blir ett spår. Liksom. Och öppnar man upp lite där, då kommer det bli jättebra. Noterade också att det kan få lite besvärligt ut när man ska försöka ta sig om. Ja, det var egentligen, alltså, det var knappt halva varvet, det gick väl att hitta omkörningsmöjligheter, men sen var det ganska stängt och ett spår resten av varvet, så då blir det mer att ligga bakom och svårt att komma om varvade förare. Så det är viktigt med blåflagg när man kör långa hit. Så. Och vad står på tur nu då? Nu är det SM-final nästa helg. Nu var laddad, vi ska ner till Vemdalen och vara där med familjen och mysa lite på fjället i veckan. Åka lite skoter. Och sen får vi ta ett race nästa helg, sen är det slut. Och vem vill du tacka? Luva Motor och Fritid naturligtvis som ställer upp bra. Articat, Payback med oljor. Grymma oljor säger jag. Aklima underställ.